33-11, eller 42-12. En person är ute och joggar. Den ideala pulsen kan enligt en modell beräknas med hjälp av formeln. Så har vi pulsen är lika med 176. Så tar jag 0,8 t. Multiplicerar med t. Där t står för joggarens ålder i år och p är stort p var det. Inte litet p. Det var fel av mig. Pulsen. P för antal hjärtslag per minut. Hur mycket högre puls har en 20-åring jämfört med en 50-åring enligt formen om båda är i god form? Ska vi titta. Först P när det är T är 20, alltså ålder. 176 multiplicerar, så tar jag med 0,8 multiplicerar med 20. Så 176 så tar jag med, vad blir det? 16. Så 8 gånger 2 är 16. Gånger 10 det blir 160, men vi har en decimal så det blir 16. Okej? Så har vi pulsen måste vara 0. 660 slag per minut. Och den andra. P är lika med 176. Så tar jag med 0,8 gånger när T är 50. Så har vi 176. Så tar jag med 8 gånger 5 är 40. Så 400. Och det är 40. Okej. Okay. 40. Så har vi 6, 3, 136 slag per minut. Så tar vi skillnaden mellan dem, 160, så tar vi 136. Skillnaden blir 4, 5, 2, 24 slag per minut. Skillnaden. Är det fråga? Hur mycket högre pulsar en 20-åring? 24. 24 slag per minut.